Hej och välkommen till Gymkompaniets produktgenomgång. Jajamän. Idag står vi vid vårt mäktiga power rack, så man kan tro att det är det vi ska prata om. Men det ska vi inte, utan vi ska prata om den här lilla fina manicken. Vårt pulley system recoil. Och den kanske inte ser så mycket ut för världen, men det är en lifesaver när man inte har så mycket utrymme eller inte vill punga ut 15 000 för ett kryssdrag. Då har man ett pulley system som kommer så här med en rem och en trissa. Ja. Och sedan så har du en stång som du lastar 50 mm vikter på. Och du kanske är starkare än oss, så då kan du lasta mer än 5 och 2,5 kilo. Mm. Det är bara att plöja på. Och sedan följer det med ett handtag också. Och här kan man ju bygga på med fler handtag om man vill ha ett tricepsrep eller liknande. Ja, det finns ju hur många olika handtag som helst, så att det är ju egentligen bara att köpa det man vill ha. Monteringen tar väl ungefär en minut om man är ohändig. Mm. Och 45 sekunder om man är riktigt, riktigt händig. Mm. Och sedan så kan man köra det mesta helt enkelt. Du har en liten tricepsextension, kanske vi kallar den här övningen. Jag ska se om jag kan på ett snyggt sätt göra en sån här tricepsextension här inne utan att blockas för mycket av skistången. Sådär. Med det sättet så kan man göra mer än tricepsextension. Man kan ju till exempel köra olika typer av att drag för rygg. Ja. Man kan köra biceps om man vill det, att man lutar sig fram och kör istället. Och till exempel om man då har som Joel sa, tricepsrep, kan man koppla fast den och köra triceps extensions. Så att här är egentligen att man kan köra egentligen vad som helst, bara man funderar lite och tänker hur man ska dra liksom. Ja. Latsdrag kan du koppla in och köra ganska tungt. Och sätta dig på knä och köra bakom liksom och så. Det finns den, väldigt den tål mer än vad man kan tro. Jag ska se om jag kan visa. Nu orkar inte lasta den, så jag gör den. Det gick så där, men det var inte den utan det var. Jag kan klippa bort det. Jag tror vi kan ha med det faktiskt. Men riktigt dålig idé. Men det vi har med det i filmen. Ja. Men okay, många här. Den övningen är inte så bra. Det finns andra övningar man kan göra. Man kan koppla på med olika handtag och liknande. Passar ju på allting som har en stång. Ja, och det, har man en kinstång hemma till exempel kan man sätta den i det. Har man en träbalk hemma så kan man sätta i en krok i den och sen sätta den på den. Liksom. Alltså, det är egentligen bara att det du sätter ni ska klara vikten du hänger den i. Exakt. Sen går det ju att sätta på det mesta. Liksom. Men den är ju väldigt, väldigt smidig för att det finns ju egentligen hur mycket grejer du kan göra som helst med. Och extremt billig istället för att köpa ett kryssdrag som också tar väldigt, väldigt mycket plats. Ja. Och den är också väldigt, väldigt smidig att när du är klar bara ta bort den. Du kan låta den sitta kvar eller så tar du bara och sätter loss den liksom. Exakt. Så är det väldigt smidig. Jag tror inte vi kan trycka fram mer beskrivningar av denna. Nej. Så vi tackar för oss. Tack så mycket.